Välkomna, välkomna. Det är måndag den 12 februari, vecka 7. Det är dags för det ekonomiska läget. Och är med mig i studion idag har jag som vanligt Martin Guri som är chefstrateg på Kepler Cheuvreux. Och sen har vi en nybekant i studion, du har varit med förut, Emma Paulsson, makroekonom på Swedbank. Specialiserad bland annat på arbetsmarknad, och det hoppas jag vi kommer att få höra någonting idag. Som vanligt så kan man ställa frågor i chatten. Nu rövade jag den påminnelsen från dig. Och den kommer då Emma ta hand om så småningom. Och med det så kickar vi igång, Emma. Ordet är ditt. Varsågod. Toppen. Kul. Då kör vi alltså igång. Och jag tänkte börja precis som Olof var inne lite på med att prata om den svenska arbetsmarknaden. Och det är ju såklart för att det är det som kommer vara mest i fokus, i varje fall inom den svenska makrovärlden under den här veckan. Så redan nu i morse så fick vi en del arbetsmarknadsdata, och det var framförallt konkurserna, den officiella statistiken. Och då såg vi ju att antalet konkurser steg ganska kraftigt upp till strax över 1000 företag som gick i konkurs i januari. Och det här är en ökning med ungefär 300 företag jämfört med januari då förra året. Men det här med att konkurserna stiger, det är ju egentligen ingenting nytt för 2023 eller 2024. Men det som har varit under 2023 är ju att det främst har varit bolag med inga eller väldigt få anställda som gick i konkurs. Så det vi börjar se nu, det är att även antalet anställda som drabbas också börjar öka. Och det är ju lite mer oroande då. Tittar man på grafen här till höger så ser vi att det främst i januari nu var inom byggindustrin, men också inom handeln och vård och omsorg som anställda drabbades av de här konkurserna. Och blickar vi framåt så är det ju egentligen en ganska naturlig del av en konjunkturnedgång att konkurserna ökar. Men det både vi och Riksbanken nu håller utkik efter är om det skulle komma någon typ av ketchup-effekt som gör att det verkar som att den här försämringen på arbetsmarknaden plötsligt går mycket snabbare än vad vi eller vad Riksbanken förväntar sig. Tittar man dock på andra indikatorer så är det ju ingen dramatik i dem. Här har jag bland annat då tagit med antalet varsel. Vi får lite ny varselstatistik i morgon, men här har vi varsel fram till och med 26 januari. Och det vi ser då är att antalet varsel nu är exakt på genomsnittet för de senaste 10 åren. Så det är ingen dramatik som vi kan se där. Har vi de här nyanmälda lediga platserna, då ser vi absolut att efterfrågan på arbetskraft mattas av. Men inte där ser vi heller någon dramatik egentligen, utan det är en nedgång men inget väldigt kraftigt fall. Så att fortfarande så behåller vi den här bilden av att arbetsmarknaden försämras i ett ganska gradvis förlopp. Tittar man på siffran som kom för december så steg ju arbetslösheten till 8,2%. Nu i januari så förväntar vi oss att arbetslösheten faktiskt ligger kvar på den nivån och är runt 8,2%. Men att arbetsmarknaden sen fortsätter att försämras under årets gång och att arbetslösheten når en topp på 8,5% då i slutet av 2024. Och det här är en väldigt lik bild i jämförelse med vad andra prognosmakare har och vad Riksbanken har. Och som ni ser så är det ju faktiskt också en ganska mild uppgång om man jämför med till exempel uppgången i arbetslösheten under pandemin eller under finanskrisen. Hittills så har vi kunnat se då att den här avmattningen på arbetsmarknaden ändå sprider sig i landet. Då kan ni titta på de här kartbilderna. Så att färgerna indikerar sysselsättningstillväxten i juli och i november. Och där är de här starkare orangea färgerna, där hade vi en ganska stark ökning av sysselsättningen. Medan de lite ljusare orangea indikerar en stabil eller smått ökande sysselsättning. Och den här vitåtfärgade är då att sysselsättningen minskar. Och det man verkligen kan ta med sig från de här bilderna eller lägesbilderna, det är ju att det är väldigt mycket färre kommuner nu i Sverige där den här sysselsättningen
ökar kraftigt. Det är egentligen bara i Skellefteå och i Göteborg och i några till regioner där vi ser att sysselsättningen fortfarande stiger. Och vi ser också att det är betydligt fler områden där sysselsättningen nu minskar. Om man tittar på det som har hänt så är det framförallt inom näringslivet hittills då som sysselsättningen har börjat mattas av. Det stämmer också ganska bra överens med hur det brukar bli i konjunkturnedgångar. Sen så ser det ju lite olika ut ändå mellan olika branscher. Vi har ju främst, som vi redan har pratat lite om, byggindustrin och handel, hotell och restaurang som möter en väldigt svag inhemsk efterfrågan. Och där ser vi också då att sysselsättningen har börjat vika neråt. Medan det finns andra branscher som till exempel försvarsindustrin och delar av den gröna tekniken där man fortfarande har en ganska stark efterfrågan på arbetskraft. Så att det är lite tudelat mellan olika branscher. Men för att titta på arbetsmarknaden nu ur ett lite annat perspektiv så kan man ändå säga då att den här försämringen blir relativt mild. Och det jag har med här det är förändringen i BNP i den gula linjen och förändringen i sysselsättningen. Och det vi kan se det är att hittills så har ju faktiskt sysselsättningen inte fallit lika mycket som BNP-tillväxten har gjort. Och det här hänger ihop med det vi brukar kalla labor hoarding, alltså att arbetsgivare har valt att behålla en del av personalstyrkan trots då den här konjunkturnedgången. Och det förväntar vi oss fortsätter en bit in och speciellt nu när man ändå som arbetsgivare kan börja blicka framåt mot 2025 där de flesta är överens om att utsikterna kommer vara mycket mer positiva så tror vi att den här övervintringen av en del av personalstyrkan kommer fortsätta. Men det innebär ju också vissa risker. Skulle det vara så att den här lågkonjunkturen som vi ändå är i nu blir antingen mer djup eller mer långvarig så riskerar ju faktiskt arbetslösheten att stiga mer än vad vi eller vad Riksbanken räknar med. Ja, nu har vi ju verkligen nördat ner oss här i arbetsmarknaden så jag tänkte kort också bara nämna inflationen. Det är den viktigaste datapunkten som kommer nästa vecka och den kommer ju redan klockan 8 på måndagen. Så då vill man ha med sig en liten bild av det. Här förväntar vi oss ju faktiskt att inflationen tar ett litet steg uppåt i januari och det hänger ihop med jämförelsetalen från förra året som var relativt låga. Men efter det så förväntar vi oss att inflationen fortsätter att falla tillbaka under 2024 och når det här 2%-målet runt sommaren. Det man dock kan ha med sig om just de här januariutfallen det är att man gör en statistisk justering av den här korgen som man mäter olika varor på. Och ibland så gör det då att utfallet blir lite mer osäkert eller svårprognostiserat än vad det annars är under resten av året. Så det finns vissa risker till det här men vi bedömer ändå att riskbilden är relativt balanserad. Möjligtvis om man tar in inflationsutfallen för januari från Danmark och Norge så ser vi ändå små uppsidesrisker men ändå skulle jag säga ganska balanserad riskbild. Men det var alltså allt som jag hade med mig från makro så jag tänkte lämna över till dig Martin. Tack så hjärtligt. Jag ska börja med att säga att vi går mot ljusare tider som en påminnelse generellt sett. Det är den tre timmar längre dagar. Det här kommer ju bara fortsätta. Och på det temat så hänger ju faktiskt makro på som en skön analogi. Jag ska börja med att säga för dagens dragning att gott nytt år på kinesiska. Nu är det ju faktiskt då det kinesiska nyåret som har dragit igång. Jag pratade ju mycket om det här för 2 veckor sedan. Och ni som inte såg det då eller har glömt bort, ni kan gå in på YouTube och kolla upp den sändningen så får ni en repris där. Frågan dök upp där på slutet angående osålda bostäder i Kina som är ett jättebekymmer både konjunkturellt och strukturellt. Och jag tittade upp det där och grävde en hel del i det där och det är väldigt svårt egentligen att få någon enhetlig bild eftersom precis som vanligt så ljuger kineserna kring det allra mesta som rör statistik som är negativ till sin bemärkelse och åsikter och tolkningar samt felaktiga översättningar gör att saker och ting sprids som falska nyheter på webben. Men det har man fått fram i alla fall på den officiella sidan det att de i alla fall medger att per augusti förra året 23 då fanns det ungefär 648 miljoner kvadratmeter osåld yta. Det är jäkligt mycket alltså. Och tänker man sig då att medelhushållet då, eller lägenheten är på 90 kvadrat så ger det över 7 miljoner osålda lägenheter. Nu är det ett jättestort land, så är det ju. Men det här är mycket, då ska man ju komma ihåg att här ingår då inte de lägenheterna som är under byggnation. Och de som är sålda och står tomma då som är ett sparande.
Sen finns det många experter som uttalar sig fram och tillbaka, men det mest vanliga är att man uppskattar att ledighetsgraden då ligger kring 15%, och det skulle betyda 60 till 80 miljoner lägenheter. Och det är jättemycket. Totalt sett så finns det drygt 400, knappt 500 miljoner hushåll i Kina. Och tänk er själva, de 10%, kanske 50 miljoner eller mera då, skulle vara tomma. Så du förstår att de är i en väldigt dålig spiral, och det är tummen ner på det där. Och vad gör då kineserna? Som jag berättade tidigare då, så behöver de hela tiden ett handelsbalansöverskott. De måste ha pengar in för att finansiera den här verksamheten. Och det gör de ju till vilket pris som helst. Och till skillnad från västvärlden då, så ser ni här till vänster att deras senaste KPI-siffror kommer in fortsatt på minus. Det har ju varit så en längre tid, men framförallt producentpriserna som ni ser till höger är jättemycket på minus. Så att det funkar inte riktigt där. Och vad de gör då, bland annat då på exportsidan, det är de här pressklippen då som jag har tagit med. Det är ju det att de bidrar ju då till deflation. De exporterar deflation. De måste ju sälja prylarna som de tillverkar, och nu är det ju då elektriska bilar som gäller. Kina har ju då seglat upp från ingenstans till att bli faktiskt världens största bilexportör. De är större än Japan. Och nu kommer artiklarna som på löpande band här. Senaste helgen såg jag nu på svenska Aftonbladet där nere. Superrea på elsuvar. Här rösat mest i pris. Bloomberg. EV-bilarna förväntas tappa mer i värde. Och det kommer hela tiden billigare och bättre elbilar. Mycket initierat från Kina. Och nu i helgen läste jag ju också då att i Sverige ska man introducera det 11:e kinesiska bilmärket. Jag kan inte ens nämna dem alla, och det kan jag meddela. Det är bara början. Vi är ett litet land långt ut i norra Europa. Så att det kommer komma mer av det här. Och de exporterar deflation. Och det måste man sätta då perspektiv till den stora bilden, som är väldigt spännande. För det är ju det handlar om. Och det mycket det handlar om, det är den här återhämtningen då. Många då som lever i gårdagen och inte orkar se riktigt framåt, då kan jag få glädja sig med då att titta man på det som kallas då Economic Surprise Index, som visar då utfallet i ekonomisk statistik då i förhållande till ekonomernas prognoser, så har de stigit stadigt i år. De här graferna är då från årets början, och då ser ni USA börja på noll, och det har varit väldigt mycket bättre än vad man hade räknat med. Så precis som vanligt, lite skämtsamt kan man säga då att det här är bara omöjligt att prognostisera. Många är fel, och det är bara att vara glad åt det. Och även för Europa då så börjar vi på kraschnivå, den gröna där. Men liksom lunkat på upp på plus nu, och faktiskt blir vi lite bättre. Så det glädjer sig åt. Och Manufacturing PMI som jag pekade på tidigare då pekar då på utvecklingen bland annat då inom den cykliska sidan. Och i USA då så gick ju PMI över 50, och ISM då är på väg mot 50. Och även Europa har ju kommit upp nu från, kan man kalla, dödsskuggans dal här på 42 och börjar närma sig 47. Och även Europa kommer komma upp till 50 här så småningom. Det är ju ett relativt mått, så det kommer bli mindre dåligt. Så det tycker jag känns bra. Och under tiden då så kan vi glädja oss åt att inflationen kommer fortsätta då och gå ner. De här prognoserna är nu kända för er, och min stora grej det är ju det att inflationen i stora delar av västvärlden kommer efter sommaren ligga under 2% definitivt. Så i Europa som ni ser här, där konsensus senaste prognoser ligger på 1,9. Men även då för USA som kommer närma sig ungefär 2%. Nu är det lite högre och lite hoppigt och lite baseffekter vid den här tiden på året och på grund av effekter då förra året och så vidare. Men det går snabbt ur systemet. Och det är ju det här som är det viktiga. Det är ju det här som gäller att ha fokus på. Så lägger ni till den kinesiska dimensionen, så är det otroligt spännande att se var vi landar någonstans i den här ekvationen. Personligen tror jag att vi kommer hamna under 2%. Och tittar man sen på inflationssurprise-index, nu är det alltså inte ekonomin utan då själva inflationen i sig då, så ser ni ju de här långa graferna som går från januari 21 när vi var i den här chocken då alla låg fel. Ingen förstod vad som hände riktigt. Men sakta men säkert så börjar vi närma oss nollstrecket här. Och det betyder egentligen då att prognoserna ligger, har blivit då i linje då med utfallet, och det är bra. Men vi har sagt att det har kommit ner i någon form av normalisering här, så att allting verkar liksom lira rätt bra. Det är svårt att förutse liksom framtiden, men jag tycker åtminstone för närvarande så är det liksom let the trend be your friend, bara vara nöjd med det, att prognoserna funkar rätt bra. Matematiskt sett, det här är en liten krånglig bild då som jag har tagit fram, är ju så att man kan mäta på olika sätt. Det här att vi mäter inflation år över år, det är ju ganska värdelöst. För att det blir de här baseffekterna. Men om man istället börjar varje år på noll eller på index 100, så är det jag har gjort här. Jag har tagit då amerikansk inflation då från 10 år tillbaka, från 2013 till och med 2022. Då ser ni de här gråsvarta linjerna längst ner. Då ser ni att inflationsutfallet varje år har legat där kring 1%, 2 ungefär.
Och sen händer ju någonting då 2021, då ser ni den gröna linjen hur det går rakt upp i taket, upp 7%. Och så fortsätter ju det här in 2022, den blå linjen, upp 6%. Men så i fjol då ser ni den röda linjen, den fortsätter att knalla på, men sen där vid augusti har det inte hänt någonting. För ni ser att den här röda linjen, den ligger där mellan 2-3%, den har bara rört sig alltså en procentenhet. Och om man då förlänger det där så kommer ju då liksom fjolåret 23 kommer gå ur systemet och gradvis och det kommer komma mer 24. Och bara vi befinner oss ungefär på den här nivån så innebär ju det att den amerikanska inflationen kommer nog ha ökat plus 1% någonting och inte så värst mycket mer. Och det här talar ju då för att vi kommer få se, tror jag då, ett förändrat tonläge kring inflationsutvecklingen längre fram. Som du kommer att överraska. Och det stora i USA som är det viktiga, det är den här boendekomponenten som inte vi mäter i Europa på samma sätt och inte i Sverige. Det är 35% av KPI-korgen som ni ser där nere till vänster. Och den pikar ju då på 8, men det är så jäkla långsamt få ner den där. Den ligger fortfarande på 6% beroende på att alla hyreskontrakt inte skrivs om samtidigt utan man gör det då i olika grad, i olika tempo. Men tar man den senaste avsluten då på hyresprisökningen, om man så säger, så är det grafen till höger. Och visar det sen i somras så har i princip då räntekostnaderna eller hyreskostnaderna legat på ungefär 3% upp och vissa index pekar på att det är noll. Så den här orangea linjen då till vänster, den kommer då gå ner väldigt snabbt här framöver och drar med sig det stora talet eftersom det växer så väldigt långsamt helt enkelt. Och så ser ni där uppe då inflationen då utan den här boendekomponenten. Ja, den är redan nere på 1,8 i USA. Och det här kommer ju då bara fortsätta. Och varför kommer det att fortsätta? Jo, därför att energikostnaderna fortsätter ner. Tittar vi i USA så har det bara sen senhösten och naturgaspriserna då rasat 50% och det fortsätter ner trots att det är vinter, trots konflikten mellan östen. Uppe till höger ser ni då bensinkostnaderna är alltså ner sen då september, oktober ungefär minus 12-13% år över år, så mera pengar i plånboken. Och i Europa så är naturgaspriserna, trots allt det som sker, ner ungefär 50% och sen hösten. Och det här spelar roll, för energi går in i allting. Det här är bara jättebra. Och det är bra för inflationsmatematiken, det är bra för våra plånböcker och det är bra för utsikterna framöver. Och det behöver vi. Och det återspeglar ju då för att knyta ihop säcken åt den här bilden av förväntningarna på centralbankerna och det har inte ändrats. När jag uppdaterade Fed Funds Futures i morse, det enda som har hänt nu är att förväntningarna då på att man ska sänka i maj har gått från 50-53% och i mitten ser ni den stora långa bilden som är det viktiga. Styrräntan i USA ska halveras, den ska gå ner till 2,5% någon gång om ett par tre år, det förväntar sig alla. Och för Europas del så har vi den gröna linjen som ser precis ut från Sverige. Vi ska gå från 4-ish ner till 2-ish på 2 år. Och det är det som kommer göra den goda medvinden. Och den här goda medvinden sen kommer spilla över bland annat till Sverige. Att vi kommer få lägre inflation som ni ser uppe till vänster. Räntorna kommer falla kraftfullt som ni ser uppe till höger. Disponibelinkomsten kommer öka rejält som ni ser ner till vänster. Och BNP då räknat i traditionella termer längst ner till höger. Ser ni då jämförs med USA och Europa kommer att vara dubbelt så hög som för USA och Europa 2025. Så här finns definitivt ett kort värt att spela. Och det i sin tur kommer vi spela över på de här väldigt stabila vinstprognoserna. Så jag tycker alltjämt att utsikterna för börsen ser bra ut. Och för finansiella marknaderna är stort. Så det är tumme upp från min sida. Varsågod, Mats. Det säger du inte. Jo. Jaha. Ja, vad trevligt. Och jag ska väl börja med att ta en titt då på vad som har hänt sista veckan och under helgen. Och det första jag tar upp är ju då att Trump igen då på ett valmöte har uttalat sig om NATO-frågan. Och framförallt är han ju fortfarande irriterad på en del europeiska NATO-länder som han inte tycker gör rätt för sig då. Han kräver ett större europeiskt ansvar och beroende på liksom hur det här valet utvecklas så kan det ju bli då så att många europeiska länder får lägga mer pengar på försvaret och för oss i finansmarknaden då så börjar man ju titta direkt på om det här då ska leda till en större skuld och därmed ett större utbud av obligationer hos diverse europeiska länder som inte lever upp till de här kraven. Det kommer vi att följa framöver. Och mera Trump då, han hade ju ett åtal hängande över sig för sin inblandning då i stormningen av Kapitolium.
Och han hade ju då krävt en åtalsimmunitet i och med att han hävdade att han var president vid tillfället. Och efter ett beslut då av en appellationsdomstol i Washington så gav man honom då inte åtalsimmunitet. Och givetvis har då Donald Trump överklagat det här. Ärendet ska ju så småningom avgöras i högsta domstolen. Så det kommer vi också återkomma till. I vårt grannland Finland har man fått en ny president här igår, Alexander Stubb. Han företräder Samlingspartiet som då kan beskrivas som ett systerparti till de svenska Moderaterna. Och det leder oss in i Sverige där SE-bankens boprisindikator kom ut i morse. Den steg ytterligare från 19 till 25. 45% tror på stigande priser och 20% tror på fallande priser. Och där kan man alltså då se att folk i allmänhet nu då börjar diskontera en miljö med allt lägre räntor. Och där har ju också då Riksbanken och andra centralbanker varit lite skraja för att så att säga marknaden tar till sig och hamnar i ett läge där man börjar liksom leva efter lägre framtida räntor och att det här då skulle liksom få det svårare för inflationen att gå ner. Så att dock inte orimligt att det blir så här. Om det speglar sig i stigande bostadspriser också, det får vi väl avvakta och se. För sist så följde de faktiskt lite granna. Och avslutningsvis, Riksbanken, de är nu färdiga med sin valutasäkring av valutareserven. Det vill säga att de ska inte längre då, i varje fall i närtid, av den anledningen vara ute och köpa kronor och sälja euro och dollar. Men det här slog inte speciellt mycket på valutakursen, men det kommer jag snart tillbaka till. För när vi tittar på de finansiella marknaderna så kan jag säga direkt att det inte varit jättespännande den här veckan. Men trots allt, långräntorna har fortsatt upp såväl i USA som i Sverige. Faktiskt upp en bit över 10 punkter här långräntan i Sverige sedan förra veckan då. Det har inte heller haft något genomslag på börserna ska jag säga. I normala fall brukar jag ju titta på när vi pratar korträntor i Sverige då på den förväntade 3-månadersräntan mellan mars och juni i år. Frasmars. Här ser ni ett annat kontrakt som på finansslang kallas för röd september. Det är den förväntade 3-månadersräntan mellan september och december 2025. Och där kan man dock se något intressant, för den var ju nere en bit under 2% här innan årsskiftet. Och den har nu stigit faktiskt en halv procent. Och då ska man komma ihåg att Swedbanks makro- eller styrränteprognos ligger ju på 2% i slutet på 2025. Så det här är något märkligt, jag kan inte riktigt förklara det ännu. Men kan bara konstatera att det ser ut så här. Så det här kommer jag också att återkomma till framöver. Börserna, ja, de har eld i baken. Martin har ju tidigare pratat om betydelsen hos de här Magnificent Seven. Och man kan väl konstatera att de trycker i varje fall fortsatt börserna upp, åtminstone S&P 500. Som faktiskt gjorde lite rubriker här när det steg över 5000. Det är ytterligare en sån här barriär som man har pratat om och väntat på. Dock, svenska börsen första veckan gick mest sidledes och nu är vi väl snart ute i rapportsäsongen. Så då får man börja titta på andra saker. Kronan då? Ja, något starkare. Faktiskt nästan 10 öre starkare mot euron som nu kostade 11,25 i morse när jag tog ut den här bilden. Och sen har fortsatt gå lite stark. 11,23 för en halvtimme sen. Och detta då trots alltså att Riksbanken nu är klar med sina kronköp. Oljepris och fraktpriser, ja, oljepriset har stigit lite grann, men det är på nivåer där vi har varit förut. Det är ingen dramatik i det, även om det ligger över 80 dollar per fat. Och fraktpriserna har planat ut och ligger på exakt samma nivå som förra veckan. Men jag vill påminna om att så, Riksbanken har ju sagt att de tittar på en del olika faktorer för att liksom avgöra hur de ska agera framöver. Och kronan har ju varit en sån, så den kommer vi ju alltid att följa här. Sen har det varit då energipriser eller sammantaget prisfaktorer som kan komma att påverkas av den argare geopolitiken och framförallt det som sker i Mellanöstern. Därför har vi naturligtvis med då olje- och fraktpriser varje gång. Och den sista faktorn som man berörde
var ju också företagens förmåga att ta ut högre priser i ekonomin. Och det har vi ju inga direkta mätningar på, det får vi ju titta framöver. Men därav skälet till att de här bilderna dyker upp hela tiden. Och så gör vi ett återbesök hos såväl bitcoin som guld. Som är lite orelaterade, ska de vara i alla fall, med andra finansmarknader. Bitcoin är nu på tvåårshögsta, strax under 50 000. Och faktiskt också lite mer förvånande, enligt mitt sätt att se på det, att guldpriserna ligger kvar så här trots att allt annat går relativt bra. Där vet vi att centralbanker har varit ute och köpt under lång tid, och det är rimligtvis förklaringen. Men det stämmer inte riktigt med det historiska mönstret. Men det är väl kul för de som äger guld i alla fall. Veckans två råvaror. Jag har valt att saxa ut här bomullspriserna som har stigit 15% bara sedan årsskiftet. Jag försöker leta efter förklaringar. Har inte hittat någon som riktigt stämmer. Jag kan bara konstatera att de priserna har stigit. Och för att balansera det då så har jag också med här majspriserna som har fallit 35% sedan i somras. Och avslutningsvis här då så kommer ju alltid någon bild med något lite apart brukar jag ha med. Och idag har jag då valt ut matlådan. För den speglar ju en trend i, hos hushållen i Sverige. Arla.se som då är en stor sajt där man kan gå in och ladda ner recept och så vidare. Under en mätning i slutet på 2023 så hade Arla gjort en mätning och det visade sig då att intresset för matlåderecept hade ökat med 600% från motsvarande period 2022. Och när man då gjorde undersökningar, i det här fallet YouGov, som var ute och frågade människor som var representativa för den svenska befolkningen, så var det då 54% som tar med sig en matlåda en eller ett par dagar varje vecka. Och den största ökningen har man då sett bland unga. Och det är ju ingen nyhet för många. Yngre hushåll i storstäderna kan väl klassas som en tillkommande krisgrupp de sista åren här, beroende på ganska hög skuldsättning och mördarräntor som det kallas då i den åldern. Och även då Clas Ohlson vedimerar det här. Det är en av få produkter som faktiskt har haft en ökad försäljning de sista 12 månaderna. Så med de orden så går vi tillbaka och ser om det har kommit in några frågor, Emma, idag. Ja, men det har ju faktiskt gjort, Olof. Ganska mycket frågor har vi fått. Jag tänkte att vi kan börja med den här frågan som handlar om hur Riksbanken kommer agera. Om det blir så att USAs ekonomi liksom överraskar på uppsidan och att man därför inte sänker räntorna i USA så mycket som det nu är förväntat. Vad gör Riksbanken i ett sånt scenario? Men jag kan börja försiktigt, så kan Martin, eller till och med du själv, ja, som ställer frågan. Den hade du kunnat svara på. Jag kan ta min vinkel först då, och det är väl att den viktigaste centralbanken för Riksbanken, det tror jag dock är ECB. Å andra sidan, ECB däremot kanske sneglar och håller ett getöga på vad Fed gör. Och ju längre man då liksom tvekar på att Fed ska sänka och hur mycket, så det är klart att indirekt så har det nog en påverkan på såväl den globala konjunkturen, men därför också kanske på ECB och Fed. Nu tror jag liksom att det är sån stor skillnad i ekonomin i EU och i USA. Så att liksom, det är väl rimligt ändå att Riksbanken förhåller sig mer till ECB. Vad tycker du själv, Emma? Ja, nej, men jag är absolut inne på samma spår. Och sen så tänkte jag att man kan också tillägga att absolut att det är viktigt för Riksbanken, både vad som händer i Europa och vad liksom den amerikanska centralbanken gör. Men om vi ändå har ett utfall där liksom svensk ekonomi bromsar in väldigt kraftigt och som vi ändå har nu i våra prognoser att inflationen är tillbaka vid målet, så tror jag ändå att Riksbanken kommer såklart gå fram och sänka räntan. Och sen så kanske det blir så att den amerikanska centralbanken inte sänker lika mycket som är inprisat just nu. Men även där är det väl ändå ganska säkert att man kommer att ta ner räntan från de här väldigt höga nivåerna som är idag. Det är ju det här om Riksbanken skulle våga gå före ECB och i det fall slå mot kronan som exakt är bekymret. Ja, vad säger du, Martin? Nej, jag har nog inte mycket att tillägga. Jag är lite orolig för de här inflationstalibanerna på ECB.
För att jag har varit ute i Europa och rest här och det är, de är i stort behov av lägre räntor ute i Europa och de är så extremt tillbakablickande i sin retorik just nu i ECB. Så det är klart den risken finns, men vi får verkligen hoppas att de kan byta fot som de ofta gör centralbankerna. Det är bara läget är, de vill ju bara bestämma själva, så är det ju. Ja, men jättespännande. Vi har också fått en annan fråga här som hänger ihop med inflationen i Sverige. Och vad vi tror är liksom de största riskerna för att inflationen inte skulle falla tillbaka som vi nu beräknar. De nämner bland annat valet i USA eller kriget i de pågående krigen. Och där kan man väl säga såklart att båda de är saker som kan få påverkan på inflationen här. Men att det skulle krävas kanske en större, liksom, att det verkligen blir stora fraktstörningar. Så det som snabbt kan slå in inflationen som har en ganska... liksom en hyfsat snabb impact, det är ju kronkursen. Och vi vet också att energipriserna slår ganska hårt. Sen, så att säga, fraktpriserna har vi pratat om här förut. Visst, de har stigit, men de är ju långt ifrån de nivåerna de var under pandemin. Och fraktpriset är en förhållandevis liten del av varans slutgiltiga pris. Åtminstone på de här nivåerna. Så att jag skulle säga liksom energipriser och kronan, det är så att säga där man får hålla ögonen på. Ja, absolut, energi. Det finns ett talesätt utomlands som säger det, energy goes into everything. Att energiprisökningarna kommer i högre hyror, dyrare mat, dyrare bränsle. Så småningom så sprider det sig i hela ekonomin. Så det ser jag i min värld, absolut största hotet. Det finns inte där nu, men det skulle kunna liksom få ekvationen att ändra sig som det ser ut just nu. En sista fråga, hinner vi med, Emma? Ja, toppen. Vi har fått en fråga här om riskerna i den amerikanska ekonomin. Är det något speciellt ni tycker som sticker ut där? Är det arbetsmarknaden eller om det är lönetillväxten? Nej, jag skulle säga att USA befinner sig idag på en väldigt bra plats generellt sett, och på kort sikt så finns det inga större risker skulle jag vilja säga. Långt sikt kan man alltid dra ut de här strukturella hoten. Men det ser väldigt bra ut, allra mesta har överraskat. Och vad som är viktigt här, det är väldigt mycket investeringar, väldigt hög produktivitetsökning, vilket gör att man kan leva med högre löneökningar, för det innebär att inflationen då, priset per pryl inte ökar så mycket. Så USA befinner sig faktiskt i ett väldigt bra ställe nu och låg arbetslöshet, så att får verkligen hålla tummarna här att det bara kan tuffa på och orka dra resten av världsekonomin framför sig också. Och det får väl bli ett väldigt bra slutord till denna måndagsdragningen. Jag vill tacka Martin och Emma och välkomna tillbaka nästa måndag. Samma kanal, samma tid. Välkomna. Hej då. Hej hej.